Inuti blodådern är det ordentligt livat. Det är nästan som en berg- och dalbana. Vi ropar hit hela gänget. Då blir det lättare att få en överblick. Det här är de viktigaste beståndsdelarna i vårt blod. Vi tar dem i tur och ordning. Först själva vätskan i blodet som kallas blodplasma. Med sina 3 liter utgör den drygt hälften av blodets volym. Blodplasman består till största delen av vatten med en mängd lösta specialproteiner och salter i. Det är de som ger plasman dess gulaktiga färg. Dessutom transporterar blodplasman olika närings- och avfallsämnen. De röda blodcellerna, eller röda blodkroppar, som vi hädanefter kommer att kalla dem, de ser ut som små karameller och förekommer i största antal. I 1 mikroliter blod finns runt 5 miljoner röda blodkroppar, vilka också ger blodet dess röda färg. 1 mikroliter är 1 miljondels liter, en minikub på 1 × 1 × 1 millimeter. En person med blodgrupp A har antikroppar mot grupp B i blodet. Om blodkroppar från blodgrupp B skulle ta sig in i den personens kropp, till exempel genom en felaktig blodtransfusion, så upptäcks deras B-antigener av B-antikropparna och blodkropparna klumpar ihop sig. Samma sak sker fast åt motsatta hållet i en person med grupp B.